Anders på Nordfarm. Idag tänkte jag att vi skulle titta på lite uppdateringar på Japa. Och det är ju Japa 365 som har fått ett plus också. Det här är ju en provmodell så det är med joystickar. Men om vi börjar att titta på lite uppdateringar. Stockhållaren här har ju fått en konkav syn istället. Förut var det ju en platt plåt som tryck på stocken. Idag kan du ta även en större stock som den håller runt på ett helt annat sätt och trycker den fast mot backen. Ni ser här också, det har kommit en plåt som gör att om stocken är lite krokig och så vidare så den inte ska gå upp och kröka svärdet. Så det är ett skydd som skyddar svärdet alltså om det är krokigt. Den är ju justerbar så man kan skjuta bort den och om man ska komma åt och byta kedja och slipa kedjan och så vidare. Här ser vi också stoppet som är justerbart idag. Sitter en liten skruv på baksidan här. Så det här kan du justera ner. Om det är tunna och små pinnar som kommer ner så de inte går under stoppet. Det är en ny kedja som håller den här. Förut satt ju en pinne under här som stopp. Men, och den kunde ju stocken gå på och då har man byggt bort det. Så nu är det en kedja och det gör också att man kan, när man fäller upp den här så går den inte ända bort till svärdet som kunde hända förut. Att man glömde den här uppfälld och då körde man igång maskinen och kedjan vart förstörd. Så det är också en ny utveckling som har hänt. Man ser också yxan här. Det har blivit en hårdare yxa. Ett hårdare material. Det betyder att man kan göra yxan mycket tunnare. Och gör man yxan tunnare, då går det mycket lättare att klyva också. Och sen har den fått en helt annan slipning på yxan. Så den blir inget skräp av den här yxan som det varit av den gamla. Och likadant med den sexdelade och åttadelade yxan. Det är likadant där att den är slipad på ett helt annat sätt. Ett hårdare material. Och här ser man också att det har blivit mycket bredare. Så att det får mer plats för veden. När veden klyvs så splittras den och går åt olika håll så här. Så det är ju en stor fördel med den här. Och på baksidan här så sitter det ju en ventil som gör att man kan ställa hastigheten på bandet, utmatningsbandet. De som har varit med förut så hade vi ju 385, där satt ju ventilen uppe vid joystickarna. Men här sitter den på motorn direkt då. Och det gör ju att man kan skruva upp hastigheten och få veden och flyga längre. Så man kan alltså ställa upp i stort sett 6 stycken V-säckar och fylla utan att man behöver flytta på sig. Och förresten, det har ju kommit en sak till. Det har kommit en rensplåt. Det går alltså ett galler och en plåt bort här så man kan samla upp skräpet. Rensplåt för transportör. Tack för mig!